24-åringen som blev skjuten på sin motorcykel i bostadsområdet Kastanjegården i Malmö tisdags blev träffad av fyra kulor. Och enligt polisen kommer det krävas flera operationer. 24-åringen är folkbokförd i Helsingborg och var anhållen i sin frånvaro misstänkt för ett mordförsök där. Han kom körande på sin Kawasaki 600 kubikare vid 19-tiden på tisdagskvällen när två män på moped ska ha öppnat eld mot honom enligt vittnen. Polisen säger att de ännu inte kunnat hålla något ordentligt förhör med 24-åringen och de säger också att de inte vet om 24-åringen vill hjälpa utredningen. Polisen är också osäker på om gärningsmännen sköt rätt person eftersom motorcykeln som 24-åringen körde var registrerad på en annan ägare. En ägare med skyddade personuppgifter.